Ja, Mats, hur känns det för dig som redan är färdigspelad? Ja, det är jätteskönt faktiskt. Börjar inte tänka på det där mer. Det känns som en semester. Men vad säger Bengt Baron om säsongen som har gått? Jaha, ja. Det är kanske därför jag inte har hört någonting från honom. Kan vara. Det kommer inte bli några paket i sommar. Ja. Lite tråkigt. Vi har alltså en Mattias, du får köra idag. PvP här och som nere till höger så startar Mola Westman. Och så har vi en annan Toto-spelare uppe till vänster vid namn Sergej. Mola Westman har vunnit en karta hittills i turneringen och ingen hel match alltså. Men Sergej ligger rätt bra till men har två matcher kvar tror jag. Och än så länge ser vi inget konstigt från honom till spelarna utan vi har varsin pylon bara. Men vi förstod där, Mats, att Christian, någon kompis till er, som kanske vill vara med i fortsättningsvis. Ja, det var lite överraskande. Men tyvärr har inte Patrik gett någon länk till Twitch. För den här gången i alla fall. Annars har han kunnat titta och bli inspirerad. Ja. Ja, verkligen. Han föredrar ju tydligen Protoss, dessutom har jag hört. Så det hade ju verkligen varit en dag för honom. Mm. Ja, han har nämligen spelat ursprungliga StarCraft. Mhm. Okay. Guild War, eller? Ja, det vet jag inte. Antingen vanliga eller med expansionen Brood War. Det vet jag inte. Mm. Men då kan vi skicka den här reprisen så kan han ju höra när vi håller på att prata om honom. Här kan vi ju se en viss skillnad i matchen att Sergej är redan inne på två gas. Medan Mola Westman har en gas men han har inga workers som plockar där än. Ja, annars är det Sergej kör som vanligt två på varje gas. Annars är det en ganska lika börja hittills. Samma placering av Gateway och här kommer även Cybernetic Spore från båda. Men det kan vara så, antingen glömde Mola, men det kan vara så att han kommer lite efter med eventuellt om man vill köra några uppgraderingar som Blink eller liknande. Att han har hamnat lite efter. Sergej kör två på varje här, gammal Naniva och vad heter den? Kim Hammars taktik. Sasse, ja. Kim Hammar, ja. Medans Mola Westman kör tre här på varje. Ja, ska vi se, det kommer en expansion här från Sergej. Medans det verkar inte vara någon expansion på gång här utan han kör kanske en Freegate eller någonting här. Han har ställt en, antagligen helt medvetet, en probe ute på banan för att känna av när Sergej eventuellt kommer. Här kommer en Robo från Mola Westman. Oj. Får vi se vad han har i kikan, det är ju spännande. Mola Westman går inte, han är lite supply-blockad där. Han går inte upp i supply-ledning så att han inte har expanderat. Ja, men Mola Westman är redan uppe på tre stycken gateways. Ja. Men de producerar inte så mycket nu, först kommer de extra pylons sen från hans supply-blockar. Han fick inte så stor nytta av att han hade tidiga gateways här i och med att han blev supply-blockad.
Han är ganska jämn. Han håller på att utveckla en warp gate på dem. Så han kommer snart ha 3 stycken warp gates som han vill. Mm. Leder lite i armor supply gör Mola Westman just nu. Men det är en väldig skillnad i att vi har Sergej här som har gjort en expansion medan Mola Westman bara går på en bas här. Det ska bli väldigt spännande att följa vad som händer. Sergej har 4 gas nu, men på de 2 nya har han än inte några probe som hämtar gas. Precis. En server på väg ut, måla bäst med. Han har 2 stycken Ford så han ska uppgradera snabbt då. Sergej. Vi ser om han startar uppgraderingar direkt. Nej. Har han en andra? Han är nedanför precis här. Ja, där nere ja. Och nu kommer hans robotic bay här också. Facility menar jag. Ja, han leder stort med Ola Bestman i Army Supply, så går han till anfall nu så ser det bra ut för honom. Plus att han har ju... Ja. Han håller på med sin första... Han är supply-blockad där med. Men där kommer en pilot. Annars har han en Colossus på gång. Ja, men han blev supply-blockad, men gick upp till 50 direkt och blev supply-blockad igen. Så han måste ut med fler pylons, men han har en till på gång här. Ja. Nu börjar Sergej fylla på med fler som hämtar gas här. Ja. Han har väldigt mycket gas just nu. Mm. Och nu tar han in enheter, ja. Jag tror inte det kan gå så länge till om Ola Bestman ska ha chanser eftersom han inte expanderat. Han trodde nog på ett snabbt anfall utav Sergej kanske. Det är väldigt avvaktande spel nu. Fortfarande leder Ola Bestman i Army Supply. Men nu är det nästan precis dubbla antalet arbetare för. Och income är dubbelt också. Så att fortsätter det så här så kommer Ola Bestman inte ha någon chanser tror jag. Sergej verkar gå mot... han ska köra High Templars. Jaha. Och galet mycket gateways är på gång nu. Oj, 4 gateways, ja. Men det är bäst, men att han inte expanderar här. Vad har Mola Bestman i kiken då? Ja, nu går han ut lite grann, men där, nu kommer expansionen. Nu expanderar han. Gissa. Ja, han kommer nog göra det här nu när han når 400-strecket. Sergej kommer ut med ett warp prism här. Se om han har tänkt att droppa någonting. Eller... Mm. Väldigt avvaktande spel. Blir det warp... Gates heter det, va? Eller vad heter det? Så ska vi ta allihopa. Där kommer det High Templars. Och så gör han Archons direkt. Det märker jag. Nu gör Mola Best med någon sina här. Han hade inte gjort det innan. Så nu kanske han också inne på. Ja, han gjorde ju tidigt sina Gates. Någon form av attack. Men nu har ju en helt annan... Ja, men han gjorde inte om dem då. Nu går... Nu går Sergej. Nu kommer Sergej här. Mm. Laggar det på grund av att det laggar för mig eller? Jag märker ingen lagg. Nej. Mola har fortfarande lite ledning. Nej, nu gick Sergej med en warp-in så placerar han i Army Supply. Mm. Nu sätter han upp en offensiv pylon här också. Ytterligare en. Ja, den där borde Mola ha sett där. Med sin Observer. Nej,
Nej, han ser ingen utav dem. Han kan se att han gick där kanske. Ja, precis. Han kan ha sett på att han passerade där utanför. Ja, men han gör ingenting så att det är tveksamt. Mm, nu får han akta sig Mola här. Ja. I alla fall tre kolossus. Det kan göra ett bra. Nu kommer det. Han har ingen observer med vad han säger. Så nu borde ju hans... Ja, nu ser han stalkers har inte blink heller. Nu ser han dem här, Mola Bestman. Han har vision över dem. De första stalkers. Oj, vad spännande. Nu börjar han warpa in här. Han har ju å andra sidan Immortals där. Oj, där tog han ner. Då har han vision. Då har han en observer med. Ja. Oj. Hans kolossus hamnar lite bakom. Ja, men det är nog bra. De har ju ändå, han har inte förlängt riktigt den, men de gör ändå. Jag tror han skrämde iväg Sergej här. Sergej är inte riktigt säker på om han... Han vill nog få in lite silots och Immortals framför kanske när han går upp nästa gång. Han är bra här, Mola Bestman, som lägger dem längst bak där. Och nu är Mola Bestman blink här. Så då kommer han ut med mycket stalkers antagligen. Sergej har en väldig ekonomi, men har inte lyckats få ut det i trupper riktigt. Han leder stort i armor supply, Sergej. Han fortsätter att producera Immortals som han har rally point hemma i sin. Nu flyttar han fram dem, kommer två extra Immortals och fyller på här. Oj, många silots också. Oj, oj. Nej, det blir svårt för Mola Bestman att hålla detta. Han har lite för få produktionsenheter, tror jag. Ja. Men samtidigt har han inte så mycket ekonomi, så att... Men han har, det stämmer. Just nu tar de inte fram något. Sergej har dessutom 2-2. Han har två stegs uppgradering både på armor och weapon. Ja, och vad många silos det kommer in. Ola bara 1-1. Nu är det dubbla army supply för Sergej. Ja, mer än då till och med. Oj. Nu kommer attacken här. Nu laggar jag. Det är Fox Castle som laggar. Vi ser det går för den här kolossusen nu. De gör mycket, men nu går de ner här. Ja. De gör väldigt mycket damage på kolossusen, men Immortals, de har ingen strikt. Nu är det 0 i army supply mot 99. Ja. Det ser svårt ut. Det är nog GG här. Ja, det var som du var inne på där. Hade han gjort en tidig attack så hade han haft en möjlighet. Men sen kom han efter hela tiden. Ja, det var en avvaktande spel. Det blev en liten fight först och sen så blev det en stor fight. Jag tror du Mola Bestman skulle köra stenhårt på Special Tactics? Ja. Men kanske får se igen nu, nästa match. Se vad som händer nu. Ja, får vi se. Då är det Mola Bestman som väljer karta. Får vi se om han har gjort det eller? Vad som sägs här. Inte mycket. Newkirk, ja. Ja.
Arkon Drops. Det hade kunnat vara. Har vi tappat Mats eller? Nej. Nej, jag vet här. Nej. Varför kunde jag inte bjuda in dig, Ed Player? Mats, är du inne och spelar på spel? Oj. Nej, jag var ute i Windows lite grann. Jag visste inte att du var på gång redan. Ursäkta. Oj, nu ska vi se. Eller har ni redan startat? Nej. Så, nu är jag med. Molas femårige son tjatar om att han ska göra storm. Det är roligt. Okej. Gå. Så, då kör vi. Undrar om Ola valde den här. Han har ju pratat om en special tactic på den här kartan. Så ser man utnyttjare. Mm-hmm. Vad har han sagt om? Men det kanske vi inte ska avslöja. Ja, men det är fler matcher för Ola sen också. Så att om man har sagt något. Vi får se om han gör den eller inte. Mm. Precis. Då ska vi se. Då har vi alltså nu nere till vänster Sergej och spelar Proto såklart. Oj, han går iväg med en tidig probe här. Scoutar, han kanske gör en cannon rush. Och borta till höger har vi Mola Bessman. Väldigt coolt, rött Nexus. Ja, det här ser skumt ut tycker jag från Sergej. Spännande att följa. Nu skickar Mola också en scout. Mm. Nej, han bara sätter ut en pile. Då får vi se, vad gör Sergen? Han är supplyblockad nu, Sergen. Han har inte satt upp någon pile än. Kommer det en... Ja, han sätter upp en... Nej, men då kommer den att sitta i basen. Ja, men han bara ut och scoutar här kanske. Ja, nu sätter han in en... Ja, han smyger förbi där. Vi får se om Mola såg det där. Hur reagerar Mola på detta? Nej, han har nog inte sett det. Sergej står kanske kvar och väntar. Han har gjort en forge. Sergej sätter upp en forge nu. Då är det en cannon rush på gång här. Men han har inte sett upp någon pylon än, Sergej. Där kommer den. Han borde kunna ha sett om han var observant på minimappen. Det blir ju spännande att se om Ola Westman kan försvara sig mot. Om han gjorde en snabb expansion nu så hade han haft en annan. Nu kan han ut och se det. Oj, där ser han det. Oj, vad spännande. Hur många probes kommer han att dra? Han har inte reagerat än. Han såg inte det. Han tittade nog inte. Nu är det två kanoner på gång. Nej, han har nog inte sett det. Trots att han sätter sin... Nu kommer den börja skjuta här på pylonen bara... snart. Eller skjuter, jo det gör de va. Skjuter kanoner, ja, det på byggnader. Ja, han sätter till och med in en gateway. Ja, han såg det. Offensiv gateway. Nu går Mola ut och scoutar, han måste ju se det här nu. Kommer en till här, oj. Jag skulle tro att det är kört här för Mola. Ja. Han skulle ta en annan Nexus någon annanstans. Nu drar han sina.
Oj, Probesen, vad gör de? Ja, han är lite obeslutsam hur han ska göra. Det är svårt läge detta, det är jättesvårt. Om man sätter upp kanon själv då? Han har ingen fot. Ah. Mola sätter upp en Foxy Pylon i Sergej's Natural. Det är ju väldigt bra anfall och ifall man kan warpa in eller gå till anfall med lite silos eller så. Det är det bästa han kunde göra egentligen. Tror jag. Han bygger två gateways där. Försöka samla in så länge det går. Han har ju ingen mer Nexus. Och så han går till anfall med en silot, så det är Nu är siloten gått loss på de här. Oj. Tänk, jag måla ger upp den här bossen nu. Han har ju en pengar att bygga en ny. Det är nog bra tänkt, tror jag. Men han kanske bara väljer att ta med sina probes och gå till anfall med dem också. Man har fått ut en silot. Nu. Silot. Ja. Siloten är inne i mineral line. Om man går till... Ja, just det. Spännande. Han skulle ta ner den här pylonen här offensiv, eller den defensiva också. Jaha, probesen de går upp. Ja. Dit. Nej, de börjar mina. Det här är farligt, för nu kommer de... Ja, det tänkte han inte på. Han skulle nog tagit med sig allihopa i anfallet. Han måste stoppa dem. Nu. Nej, han ska nog expandera där, tror jag. Ja. Det är det som tackar. Men nu har det inte, snart har det inte säkert så många arbetare kvar. Det här är ju spännande. Vilken match. Oj, nu kommer det tre stycken silots till här. Och han går på gatewayen, han skulle ta pylonen istället, tycker jag. Han supplyblockar. Måla kommer han behöva bygga fler pylons. Då släcker han ju ner. Men nu står gatewayen ner. Ja, fast han... Det är en silot som står och slåss där också, så här. Måla behöver bygga pylons. Ja, han får inte ut några enheter. Men han har inte pengar just nu. Han väntar på att... Han har inte råd att bygga pylons. Han har gjort slut alla pengarna. Och... Sergej har glömt han har en assimilator och ta ner den i offensiv bas där. Det kan ju bli en base trade utav detta. Nu letar Sergej efter vart Mola har tagit vägen. Så där, nu kommer det nog ner en pylon. Nu kan han börja. Nu börjar han samla in. Ja, nu ryker den simulatorn där. Jo, han sätter upp kanoner som försvar. Nu tar han bossen. Sergej tar den, det är bra. För honom. Jaha, han tar den bossen. Mola skickar in sina skip. Det är bra. Här är det slagsmål med några silots här. Det var 2-3, så det var svårt för... Det känns som Sergej har otroligt övertag just nu. Ja, fast Sergej står still med sina silots ute på kartan här, så att... Oj, nu sprang Mola förbi med en silot här. Inte minst mineral line. Hade Mola gått på pylonen här istället, så hade han ju släckt ner de här. Oj, han lämnar den där. Han tar dem med propsen. Surround där. Har han rally point? Har han... Love.
Mola leder i workers, workers killed i alla fall. Ja, det är... Nu kommer Sergej hem med några silots till. Vi ska se när han kan ta ner de här två gatewaysen här. Har han koll på att de är här utanför ens? Jag har inte börjat producera några arbetare i sin nya bas. Nu gör det. Där kommer det. Nu börjar det ändras. Ja, nej, nu blir det nog svårt här. För Mola Westman. Oj. Mola, han gör en till hidden expansion, tror jag. Nu kommer de här ytterna med gatewaysen här ganska snabbt. Som är så många silos. Ja, där kom det en expansion till, ja. Han har satt upp en kanon också defensivt här. Han ger sig inte, det här är spännande. Undrar om det kommer GG nu här från Mola eller om han försöker. Det är kul om han försökte. Ja. Det är ju sista avgörande kartan. Så, om, eller ja, skulle han förlora så är det ju. Oj, nu kommer han här. Ja, det är många silos. Det är många silos här. Synd att han inte har nu två. Få ut en till kanon snabbt. Ja, det är det kört. Sergej såg ju åt vilket håll han följde efter de där probesen. Så han kommer ju att bli hittad direkt till dem. Nu vänder de på den där proben, men nu är de tillbaka. Där kom det GG. Ja, men det var en spännande match. Han gjorde det bra där, tycker jag ändå. Så de är två offensiva. Ja, det var bra tänkt. Ja, vad kul.